over hele landet, men mest I byene blir det hvert eneste år ødelagt for 100 millioner kroner av en gjeng barn og ungdom som sprayer ned både privat og offentlig eiendom. 100 millioner kroner. Økt kommunens utgifter I 1993 med 60 millioner kroner. Velkommen tilbake. Nå skal det dreie seg om noe som irriterer de fleste, nemlig tagging. Noen kaller det kunst, andre kaller det hærverk. Uansett, tagging og graffiti koster det norske samfunnet 80 000 kroner hver eneste dag. Thank you.
Hi everyone, Bagger here. What I'm going to show you is a very basic technique. It's called how to use a squeegee. I've looked on the internet and there's not all that many demonstrations available. So let's have a go at this. You can get these if you search the internet, just type in window cleaning supplies, window cleaning gear, that sort of thing. You'll find that there's a lot of places will do these. These have been going for years. It's the fixed one, there's different types, but it doesn't swivel anything like the wagtail. This is just an ordinary Toray squeegee. It's a professional rubber. When you get these cheap ones from a garage or something, you'll find it won't work. There's different techniques, by the way. This is the one that I might recommend to you. You go all the way up to the window, just pointing that end there, and this is the trick. Go all the way up to catch that bit we've missed. Just finish off at the bottom. Om den oroliga stressen. Och så glömde det. Jag huskar nästan ingenting längre. Nej. Det är graffiti, det är den här jävla spraylukten säkert som sätter sig i hjärnan. Ja, säkert. Det där är att det gör upp liksom fettet i hjärnan efter ett tag. Så man får inget närminne liksom. Jag huskar nästan ingenting. Min farsa jobbar i en färgfabrik. Han har ju massa problem med det där. Ja. Det heter ju syrenskada. Det är förfärligt att hålla på med det här spraytinget. Ja. Och för miljö också. Ja. Man sprayar ut den här glassen. Ja. Så har jag tänkt att jag borde sluta med det.
Hur kan du se på så? Terrorista. Slapp helt av, du godt I gang.
syntes det var så jävligt förr gång. Ja. Åh, det var massa folk på stationen. Det var helt fuckat. Allt var mer lättare förut än när jag verkligen. Mal en pen. Kan vi ska komma sen. Mal en pis. Då måste vi dra upp in på sån intressanta kunstprojekt. Nej, vi får bara. Thank you.
Man vet jo aldri om man er ferdig. Nei. Som jeg synes, det føltes helt ferdig. Men jeg har jo bestemt at jeg skulle bruke så lang tid, så da blir det jo ikke. Her har jeg bestemt at jeg skulle bruke under en time mer, altså. Har du vært med i naturen? Alltså, jag kommer från landet. Äh? Jag kommer från naturen. Du kommer från naturen? Ja, det är svårt för det är någon, där nere är det en massa tagging. Ja. Det kommer nog bli med, men det är ju så jävla suddigt ändå där i bakgrunden. Ja. Nej, för jag har fått som ett dyr. Mm, det är väl det.
Ble du fornøyd, eller? Jeg sitter ikke noe. Ja. Jo, fett. Thank you.
Nej, det tror jag inte. Ser det lite fukt ut? Tror du folk tänker på det? Just nu ser det kanske lite fukt ut. Men... Nej, eller jo, om de hade varit här ute hade det varit jävligt obehagligt. Där är hur man lägger in barnevagnar. Ska du inte stå där vid stegen? Där är stegen. Det är min stegen. Ja. Nej, det blev ju inte så som jag hade tänkt. Det blev väl, det funkat liksom egentligen inte. Och så blev det ganska snyggt. Men så blir det väldigt ofta. Eller nästan alltid. Ja, det blir... Så blir det inte så som jag hade tänkt. Så blir det snyggt. Men det är kanske inte så viktigt så länge man gör det. Ja, precis. Alltså, det kanske blir att det är styggt än att det är fint. Ja.
når det gjelder liksom at ikke dysene faller av. Men jeg tror ISO-en bra da. Ja, det tror jeg. Jeg håper det. Det din minste bekymring. Det din minste bekymring. Vi spiller fotball her borte. Ok. Jeg oppå. We'll be right back.
kan göra det. Då kanske vi ska gå. Det kommer en taxi in här. Thank you.